Digital tillgänglighet handlar i hög grad om att ge dokumenten logisk struktur så att de fungerar för personer som behöver uppläsnings- eller navigeringshjälpmedel. Word har en hel del funktioner som hjälper dig med det och en del av dem ligger direkt här på startfliken. Mellanrubriker är viktiga för att ge en bra överblick. För att mellanrubriker ska fungera för någon som behöver uppläsnings- eller navigeringsstöd är det också viktigt att använda korrekta rubrikformat. Och du kan förmodligen redan principen om du någonsin har gjort en innehållsförteckning. En huvudnivå för att ge dokumentet en rubrik och sen finns det rubriknivå 1 och 2 och så vidare för mellanrubriker. Kanske hoppar du över rubrikformaten för att de är så fula. Men det är väldigt enkelt att ändra utseende på dem. Det smidiga är att då ändrar du direkt utseendet på alla rubriker som är på samma nivå så att konsekvensen behålls. En annan viktig strukturfunktion är att se till så att listor verkligen är formaterade som listor. Och du hittar en mängd olika listformat på startfliken. Bilder och figurer ska alltid ha en alternativtext som beskriver dem. Word hjälper ofta till med det. När du infogar en bild får du ett förslag på text och alternativtexten syns en liten stund när bilden är nyinlagd och markerad. Om du vill komma åt och ändra texten senare så markerar du bilden och väljer sedan fliken bild och knappen alternativtext. Länkar i Word-dokument tycker jag är en hård nöt att knäcka. Ur ett strikt digitalt tillgänglighetsperspektiv är det ingen tvekan. Länktexter ska vara formulerade så att det är tydligt vad man kommer till när man klickar på länken. Det här är alltså ett korrekt sätt att lägga in en länk. Men å andra sidan så är ju en av finesserna med Word-dokument att de också är bra att skriva ut. Och en utskriven länk funkar ju inte alls att klicka på. Och då kan jag tycka att det är bättre att hela URLen syns. Alltså så här. Om du har många länkar i ditt dokument så skulle en bra kompromiss kunna vara att du har länkarna inlagda som klickbar text i själva dokumentet och att du sedan har en bilaga med URL:erna för utskrift i slutet. Tabeller är något du bör undvika om det är möjligt att presentera informationen på ett annat sätt. Om du väljer att ha en tabell så ska den vara så enkelt utformad som möjligt och den ska inte ha delade eller sammanfogade celler eftersom det försvårar för den som använder uppläsnings- eller navigeringshjälpmedel. Använd gärna de färdiga formaten på fliken för tabellformatering för att se till så att tabellen får korrekta inställningar. Det finns många varianter att välja på. Förutom att ditt dokument behöver ha en struktur som gör det digitalt tillgängligt behöver du också tänka på den visuella tillgängligheten som gör ditt dokument läsbart. Färg och kontrast är kanske viktigast av allt att tänka på. Färger får aldrig vara den enda betydelsebäraren. Testa att skriva ut ditt dokument i svartvitt ifall du är osäker på ifall dina färgval funkar. Och att det finns en tillräcklig kontrast mellan text och bakgrund är också viktigt för läsbarheten. Att inte ha för långa rader eller för stort antal tecken per rad är också viktigt för att ge ögat ett stöd i att följa med i texten. Ja, alltså, antal tecken per rad går ju inte att ställa in någonstans vad jag vet. Det du gör är istället att justera marginalerna så att det inte går in lika många tecken på raden. Radmellanrum och mellanrummet mellan stycken är också viktiga för läsbarheten. Och rubriker ska hänga samman med den text de är rubrik till. Word har en inbyggd funktion som hjälper dig att kontrollera tillgängligheten. Nu borde det ju egentligen inte vara några fel i det här dokumentet. Men jag har lagt till en grej bara för att kunna visa dig hur detta funkar. Så kolla här. Jag går till fliken granska och klickar på kontrollera tillgänglighet. Då får jag upp att diagram 1 saknar beskrivning av objektet. Och när jag klickar på neråtpilen så kan jag direkt välja att jag vill lägga till en beskrivning. Fiffigt va? I sidomenyn för kontrollera tillgänglighet finns det också en länk till mer information om att göra dina Word-dokument tillgängliga.